Och så länge hon är framför er och bara fast, så är det bara att hålla i. Ryck bakåt och släpp ner. Börja! Fram till högerhöket. Gå ända fram och ställ er ansikte mot ansikte med högerhöket. Tätt intill tjejer nu. Ja, precis.
Jättebra. Jag tror inte vi kan mjölka mer, för hon är inte sån som tar mera fördjupat. Nej, vi går till nästa. Tjejer, ta och klä av nästa spökehuvud, så försöker vi få en liten kontakt i alla fall. Locka in henne och så efter det klänna av.